Hallå allihopa och varmt välkomna till ny video med min kanal. Först och främst ska vi bara börja med en stor applåd. För det här hade inte varit möjligt utan varken er eller mig. Så jag tycker att vi börjar med att applådera lite. Wow, så bra. Så jag vill bara tacka er så hemskt mycket. Det här är ett sjukt. 30 000 äntligen. Vi satsar nu på 50 000. Vi ska bara fortsätta växa, okej? Okay? Och boys, speciellt nu med FIFA 22 och allting. Jag har så mycket content och så mycket planerat för FIFA 22. Så vi kommer få 50 000. Och om vi inte får det, då blir jag inte glad. Så i FIFA finns ett game mode som inte många känner till, okej? Okay? Kolla väldigt noga nu, boys. Idag så ska vi spela lite karriärläge, okej? Okay? Så karriärläge kanske inte är det mest populäraste. Jag önskar dock att det blir det i framtiden. För karriärläge har så mycket potential. Det är så roligt. Förutom att det blir lite tråkigt i slutändan. Men de som faktiskt kör karriärläge, de bråkdelen av promille, de väljer oftast tränarkarriär. Idag så ska vi spela spelarkarriär. I tränarkarriär får du göra allting. Du får styra ett lag, du får styra en klubb, ett landslag och allting. I spelarkarriär styr du bara en spelare. Så det är lite mer tråkigt, okej? Okay? Men vi ska inte spela med vilken spelare som helst, okej? Okay? Vi ska spela med mig! Ni som vet, ni vet att det är väldigt, väldigt svårt att skapa proffs. Och speciellt sig själv, okej? Okay? Du kan ändra allting som från hudfärg till typ haka, mun, allting. Du kan till och med lägga på dig skägg. Oh la la. Oh. Men så jag har suttit och experimenterat och försökt bygga mitt eget ansikte de senaste typ dagarna. Okej, okay, det kanske är en vecka. Det är så otroligt svårt. Jag tror inte att ni förstår. Man kommer alltid så nära. Sen går du och gör något annat, kanske gör macka och sen kommer du tillbaka och kollar på det och så ser det inte alls ut som dig själv. Det finns säkert folk som kan modda allt detta och få det se jättebra ut, men jag tror att jag har kommit så nära jag bara kan, okej? Okay? Det här är vad jag har kommit fram till efter typ en veckas försök av att bygga mig själv i FIFA-karriärläge. Det är... Eller hur? Det ska jag vara. Såklart. Det här är det riktiga jag har gått för. Jag vet inte, det ser inte ens ut som mig. Det är så långt ifrån vad jag ser ut som. Men ni som inte förstår, testa att göra detta själva. Jag ber er, testa och bygga er själva. Om ni inte har det mest generiska ansiktet i världshistorien så kommer ni inte kunna bygga er själva. Det är typ omöjligt. Och sen pricken över i:et också. Det är typ fullkomligt omöjligt att göra asiater i karriärläge. Jag vet inte varför. Jag tänker inte dra något raskort än. Men det enda jag säger är att det är lättare att göra kvinnor än asiater i karriärläge. Och jag säger inte mycket mer än så. Ja, det är bara fakta, okej? Okay? Men hur som helst, nu är det dags att bygga vår identitet. Så förnamn Oscar såklart, som jag faktiskt heter. Det här är typ exakt mina rätta mått. Om jag ska välja, det är faktiskt typ exakt. Om någon vill veta det, någon stalker där ute. Så nu vet ni hur lång jag är, hur mycket väger och så. 97,5% muskelmassa också såklart. Vilka skor ska vi ha? Vi har de här svarta förlåsta. Det är liksom legendarskor. Men kommer ni ihåg typ FIFA 15? Då man kunde ha rosa och blåa skor. De här rosa ser väldigt fresh ut faktiskt. Jag gillar dem. Målgester, här har vi mycket. Nagelbitare, den är helt okej. Okay. Ser lite konstigt ut. Hoppspark! Oh! Det vi gör ett mål och sen så springer vi mot motståndarens målvakt och gör en hoppspark. Russian dropkickar dem rakt i ansiktet. Det hade varit episkt ju. Vi kan ta en långsam ansats och nu tror jag att vi kommer fram till löpstil. Yes, yes, yes. Okej. Okay. Så vi har T-Rex. Oh. Den personen som behövde programmera detta in i FIFA. Jag tycker så synd om dig, man. Nu ska vi välja klubb. Och det här har jag tänkt väldigt mycket på. Jag funderar på om jag vill ta lite mindre klubb och sen bygga mig uppåt och sen gå till Chelsea eller sådär. Men samtidigt, om jag hade valt en mindre klubb, vet jag inte hur lång tid det tar för mig att komma till typ Chelsea eller någon större klubb. Så jag tror att vi bara går in i Chelsea direkt faktiskt. Jag tycker att legendarisk är ganska bra mode. Och sen 4 minuter låter bra per halvlek. Jag älskar man kan ändra det förresten. Okej, vi är inne. Och det här är typ första gången jag har varit på enspelarkarriärläge. Ej, där är vi. Jag kan säga det direkt att jag kan inte dribbla mer än typ till 10 i verkligheten. Så det är lite... Ja. Jag kom precis på att vi inte har ändrat kommentators namn. Och jag ska se om det finns någonting som åtminstone låter som Squar. Nej, kanske inte, okej. Okay. Men vi går över till Oscar, för jag vet att det finns ett spel som faktiskt heter Oscar i FIFA. Så det vore konstigt om det inte fanns som kommentators namn. Så snart så. Var är det någonstans? De har inte Oscar. De har inte Oscar. Hur kan det inte finnas Oscar? Jag vet ju att kommentatorerna har sagt Oscar i... Alltså,
Strunt samma. Okej, boys, jag har simulerat lite nu. För man vill egentligen inte se den här mästerskapskuppen. Men jag tycker att vi har simulerat till finalen. Jag vet inte hur långt har vi gjort några mål eller någonting. 0 spelade matcher, 0 mål och 0 målgivande passningar. Det är en bra karriär vi har hittills. Okej, men vi ska spela finalen. Vi kommer bara styra mig själv. Vi är 66-ratade. Yikes, okej. Men vi möter Napoli i mästerskapsfinalen 19.00. Då missar jag vilket content är på Ultimate Team ju. Ja, men vi har ändå... Oh, de straffar direkt. What? Okej. Okay. Oh, nej, det här kommer avgöras på mig, tror jag. Jag kan inte styra någonting, vilket är ganska skönt ändå, så... Ja, men du hade slängt det där. Snälla missar denna, men du. Han kommer gå... Han går höger! Och nu är det jag, okej. Okay. Vad gör jag? Jag är högerfotad, så det makes sense att gå hit. Han kommer aldrig förvänta sig det. Åh, oh yes, vilken straff. Det gick exakt där jag miss, eller där jag siktade. Och han, vi måste sätta den nu. Sajic, varför kunde du inte förlita sig på mig? Jag är den mest ökända strafftagare i Chelsea startet, va? Höger. Snyggt, Sajic. Så, vi satte 4-4. Nice, jag gjorde inte så mycket. Inte på statistiken i alla fall. Så jag tror att vi kommer komma tillbaks när vi har spelat någon match, eller när det blir någon stor match, eller när någon stort händer. Vi kanske blir sparkade för allting, jag vet. Okej, ett litet tag senare så har jag nu simulerat ganska länge. Och kolla, jag är nu 20 år gammal. Jag har spelat 8 matcher, gjort 3 mål och 2 målgivande passningar som en 20-åring. Och jag startar inte ens. Ej, jag funderar verkligen på att göra typ ett nytt karriärläge med typ Leicester City hade jag kunnat göra med. För ni vet att Leicester Citys ungdomslag, det är basically Chelseas starter, va, liksom. Jag måste ha minst 9,0 i snittbetyg. Det är faktiskt ganska lätt att göra. Och göra mål på minst 13% av skotten, det är också ganska bra. Jag startar på bänken. Hur ska jag kunna få ett mål? Hur ska jag ens kunna få 9,0 i snittbetyg om jag inte ens får vara på plan? Sista matchen för hela säsongen. Kan jag få starta den här, snälla? Jag är bänkad hela tiden. Men jag tror att vi startar en ny karriär i typ Leicester City. Kanske som typ cam eller någonting. För jag tänker så här, Chelsea har ju inte gett många cams. Så om jag blir en cam så vill Chelsea nog köpa mig. Så jag tror så här att det är nog dags att lägga skorna på hyllan. Vi är 71-rated. Allting ser bra ut. Men jag tror att det är dags att dra mig tillbaka. Okej, ett litet tag senare. Och jag är nu med i Leicester City istället, okej. Jag behövde designa mig själv igen. Vi ska se. Vår första ligamatch möter vi Wolves. Så jag hoppas att jag blir uttagen. Ni ser att jag är centermitt denna gången. Jag startar på bänken. I Leicester City startar på bänken. Jag vet inte. Det ser typ lite mer likt ut som mig. Om jag försöker göra mig själv här. Nu boys, det är september, vi är inne i Europa League. Jag konkurrerar med Ndidi såklart, vilket är varför jag inte spelar så jättemycket. Jag borde vara typ mittback eller någonting. Okej, här kommer vi, kan vi se mig någonstans? Vi har signat Wan-Bissaka, vad i... Okej, vänta, jag tror att jag kommer här, vänta, jag tror att jag står bredvid Madison. Nej, det är ändå, alltså det är inte så dåligt. Okej, nu ska vi bevisa mig, okej, kom igen nu är det dags. Jag ska få en hattrick och sen bara visa att jag ska starta. Kolla direkt, och sen här. Och sen upp till, kolla, den här har jag bollen. Jag har ändå lite skill moves i mig ändå. Och vilken banger, Tielemans! Är det han jag måste konkurrera med? Du skojar. Boys! Åh, en gång till! Här! Mål! Yes! Vänta, kan vi kicksparka? Är det deras målvakt? Kicksparka någon? Nej, okej, okay, jag vill sparka mig rakt. Det var nice. Här. Bra. Åh, oh, ja. Och sen tillbaks. Åh, du skojar, vad jag är sjuk. Ej, det här är 19 år inne i sig nu. Alltså det är sjukt, det är typ Ronaldo-nivå detta. Jag tror att vi tar snabbsimulerar. Om jag får typ 2 mål till, då verkar det ändå rimligt. Okej, vi stannar på 3-0. Men det är ändå, alltså, wow. Jag spelar ju sjukt den matchen. Ej, om tränaren inte är imponerad med det, jag måste få starta nu, eller hur? Jag gjorde 2 mål och jag är 19 år. Alltså okej, så EFL-kuppen. Jag tror att vi får starta i kupper mer än ligamatcher, vilket är väldigt konstigt. För ligamatcher, vad man får... Yes, jag är startare, okej. Vi ska bevisa oss igen. Vi styr bara mig igen, för det funkar väldigt, väldigt bra. Ej, jag menar, jag gillar Leicester. Alltså, vi har inte förlorat en annan match hittills. Boys, det där är sjukt roligt, alltså. Oh, vilken tackling, yes, snyggt, alltså jag såg chansen, jag tog den. Kolla här, yes. Madison, in med dig. Svär om du missar detta. Avsluta den. Ja, det där är så fantastisk målpassning också. Kolla, kan jag kicksparka honom?
Men bara sparka honom i ansiktet, här är jul. Till mig, till mig. Sedaka, Sedaka, ja det är så bra. Bara skjut, gör bra målpassningen. Yes, ja, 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 det är redan två assister redan matchen. Ej, efter 20 minuter. Undrar vad jag har för skill moves. Jag skulle säga ändå att jag har typ 3 eller 4, någonting sånt där. Okej, det är kanske ganska dåligt. Jag fissar, det är straff, det är domaren. Skojar du med mig? What, hur är det inte en straff? Snyggt. Och sen tillbaka hit, Madison. Och sen kolla skottet. Åh, vilken passning! Oh my god, den passningen var helt sjuk! Såg ni den? Ja, 3 assister den här matchen. Jag tror att vi snabbt simulerar. För det här är för lätt ju. Vad blev jag? 9,8, jag blev MVP. Eller? Blev jag MVP? Kolla, ni ser här, vi är 2 i ligan. Om jag inte får spela mot United. Kom igen, jag har spelat 2 matcher, 2 mål och 2 assister. Eller 3 assister. 4 spelare matcher, 3 gjorda mål och 5 målgivande assister. Ja men alltså, snälla, kan vi bara bli uttagna nu? Åh, oh, yes! Jag tror att jag är gladare nu att bli uttagen till en ligamatch än att vinna Europa League-finalen. Leicester har fortfarande förlorat en enda ligamatchfesten. Jag tror att vi är 2 just nu i tabellen, vilket är väldigt konstigt. Så jag måste performa nu. För tänk om jag börjar spela regelbundet i ligamatcher. Det har varit sjukt. Premier League direkt vid 19 års ålder. Snitt. Och sen tillbaka hit. Tillbaka hit, bra. Kolla, jag drar skottet. Oh. Jag tror att vi är typ en stor felfot, så jag kanske inte borde skjuta mig på vänsterfoten. Åh, vilken tack! Jag är sjuk ju! Kan någon bara värma, kan Real Madrid värva mig eller någonting? Det är inte offside, Aldrig i livet. Oh my god, alltså jag gör allting. Till och med ligamatcher performar jag. Alltså till och med Premier League är för lätt för mig. Jag förväntar mig att få en inbjudan till nästa YouTuber-vänskaps-fotbollsmatch. Men varför, alltså de går, det är långskott. Oh my god. Oh. Tillbaks med, ja! Och sin backpost! Jag tycker ändå att vi kan kolla lite på karriären just nu. Jag har spelat 7 matcher, gjort 5 mål och 5 målgivande passningar. Jag är värd 7 miljoner 500 000. Jag tjänar mindre nu, men jag gör bättre ifrån mig, så jag tror att det är lite bättre. Ej. Det här ser bra ut. Det här ser väldigt, väldigt bra ut. Om jag bara får spela mot Chelsea nu också så kan jag verkligen bevisa mig. Då skapar jag fler målchanser, jag svär på allt. Snälla, låt mig spela. Snälla. Jag kommer sitta på bänken. Ja. Men jag gör såhär, jag tror att jag skippar lite nu. Jag tror att vi skippar till typ semifinal eller någonting av Europa League. Eller om jag får spela någon riktigt bra ligamatch, vi får se. Men ja, nu är det dags att grinda lite. Boys, det är äntligen dags. Jag tror att jag har suttit här typ hela dagen och spelat karriärläge. Vi har nu 45 spelare matcher. Vi är fortfarande 20 år gammal. Vi har 30 mål och 23 mål i mina passningar. Och vi är som sagt en mittfältare, vi är en centermitt. Ni ser här också, jag är 77 rated. Alltså, statsen ser faktiskt ganska bra ut. Jag är guldspelare nu. Jag har högre rating än många andra guldspelare jag känner till. Ej, om vi hade fortsatt så här i typ några säsonger till, jag vet inte vad jag hade varit. Alltså, typ samma nivå som Håland eller någonting. Om vi kollar på spelarstatistik så ser vi att vi leder skytteligan faktiskt tillsammans med Daka. Och vi har spelat som cam och centermid ganska ofta, vilket är ganska sjukt. I Premier League så ligger vi 8. Vi har bara 25 spelare matcher med 50 gjorda mål. Det är faktiskt alltså riktigt, riktigt bra. Målgivande passningar är vi 3. Vi är strax bakom Sterling och Mané. Och ja, det har sett helt sjukt ut. Vi är nu i finalen av Europa League och vi möter Roma. Vilket är lite konstigt, för vi har redan vunnit över dem 2 gånger nu tror jag. Men den sista matchen, vi kom typ 3 i ligan. Jag tror att vi åkte ut ur Carabao Cup och FA-cupen. Så Europa League är det sista vi har nu. Vi kommer förmodligen vinna den, men jag kommer spela hela matchen ändå. För om vi vinner så kan man se den sista cutscenen i slutet liksom. Det har varit riktigt nice att se. Det är äntligen dags boys. Europa League-finalen mot Roma, där är vi stolta. Det kör vi. Det är nu det gäller boys. Jag vill verkligen försöka göra något riktigt snyggt mål i den här finalen. Typ en bicicleta eller någonting. Jag vet inte hur många skill moves jag har. Jag tror fortfarande att jag har 4. Vilket är lite synd. Men jag kan göra elastico. Och jag tror att elastico är en 5-star skill move. Så jag vet faktiskt inte riktigt vad jag är. Oh my god. Vad där det var. Ej, han har typ Jordi Alba i målvakt. Oh my, vilken powerheader! Vem var det? Var det Daka? Skojar du med mig, mannen? Det sjuka är att vi har mött typ så PSG i typ åttondelsfinalen och vi vann mot dem. Och sen nu i finalen möter vi Roma. Jag vet inte hur PSG kom in i Europa League, det är lite konstigt, men hej, så kan det vara.
Det där var konstigt. Åh, vilken tackling, jag är sjuk. Vad var det för pad? Vad gör du? Du förstörde allting. Tack för bollen. Hej. Oh my. Hej. Hej. Nej, vad jag är så långsam. Vad är min pace? En minut kvar. Kom igen. Bra tackling. Tillbaks mig, tillbaks mig. Passa till mig. Okej, jag fick upp en tredje assist. Men vi vinner Europa League-finalen och jag gjorde ingenting i den här matchen. Till skillnad från alla andra. Jag vet att den enda matchen vi har på video, det har inte gjort någonting. Så det ser lite shade ut. Celebration. Hallå. Nej, missar jag firandet? Nej, jag missar firandet. Jag tror jag skippade. Nej, vad är poängen med att se... kan man se firandet igen, snälla? Nej. Nej, det är kört. Tack. Jag hade gärna hållit på Karlen, boys. Men där ser ni, jag hade definitivt blivit en bra fotbollsspelare. För det här är så nära verkligheten det kan komma, såklart. Ni ser också där nere att jag är värd 45 miljoner. Jag har ökat med 1200% i värde. Ej, investera i mig, det är värt det tydligen. Men det var denna säsongen och jag gjorde ganska bra ifrån mig. Jag gjorde väldigt, väldigt bra ifrån mig. En av de bästa ungdomsspelarna i världen tydligen. Men det var allt för dagens video. Jag hoppas att ni tyckte om den. Om ni vill se mig göra fler sådana här karriärlägesvideos eller till och med en uppföljare på denna där jag fortsätter spela på detta karriärläget, tumma upp den här videon. Om vi får 1500 likes så gör jag en till video. En part 2 till denna. Det var ganska nice ändå. Så vi ses i nästa video. Ta hand om den uppe och hejdå.